när vi pratar om fotbollen alltså i Sverige eller vi pratar om fotbollen utomlands så är vi så otroligt duktiga liksom, taktiskt. Alltså, vi bestämmer oss för att yttermittfältarna ska ligga så långt upp och de ska springa så här fort och det är den ytan vi ska använda och den ytan ska vi använda. Vi ska lägga bollarna där. Men när vi väl spelar sen så har vi inte verktygen. Spelarna har inte verktygen för att sätta bollarna där man har tänkt sig att de ska sätta dem. Alla spelare har ju olika behov. Men då är frågan, har vi de tekniska verktygen för att klara och hjälpa spelarna att göra det här? Där ligger vi efter. Bara sätt dem i mål så tittar jag på hur det ser ut. Ja. Jag är klar. Det räcker. Det räcker. Då tänker jag så här. Vi har under alla år matats med hur man ska slå till bollen med sträckt vrist och kroppen över bollen för att få ett bra tillslag. Glöm det. Det är nu en helt annan typ av teknik som praktiseras i toppfotbollen idag. Och en som har fullständig koll på detta är Eija Fedor som har jobbat som tillslagscoach i över 20 år. Hon hjälper allt från ungdomsspelare till elitspelare som John Guidetti, Isak Kiese Thelin och Kristoffer Peterson. Men även spelare från Premier League och La Liga flyger regelbundet in till Sverige för att få hjälpa henne med att utveckla sin teknik. Och när vi möter upp Eija på Bosön så är det Sirius, Stefan Silva och Eskilstuna Uniteds Annika Svensson som får ta del av hennes kunskaper. Jag tänkte så här idag att vi tittar på din bollträff idag Stefan, så se till att bollen blir så lätt som möjligt. Det är din uppgift idag. Och för dig då Annika så tänker jag mer att vi jobbar med längre bollar utifrån. Alltså vi sätter dem mot bortre delen av krysset, men det är mer inlägget för dig. Så jag tänker så här Stefan, om jag rullar boll, om jag har en boll framför mig så petar fram den. Jag sätter i stöd i foten där, här kommer jag in, där släpper jag den. Så att den här är marken minimal tid. Ja. Så vi kör igen. Perfekt. Så känns det som att när du sätter i stöd i foten där, om du sätter i den i marken och bollen ligger här, då blir det en rotation i den här så att den snurrar så här. Men om du däremot skulle lägga bollen här borta för min fot där, så kommer du in där och så släpper du foten på den andra och hoppa. Så. Precis. Där får du den. Då blir det mycket lättare för dig än att du blir så nära kroppen. Ja. Bra, vi testar igen. Ja, här kommer den. Perfekt. Kommer den igen. Underbart, rätt upp i krysset. Härligt. Titta på de bästa. För idag känns det som att när man tittar på Messi, Ronaldo och alla de här som är på tv. Och tittar på hur de gör rent tekniskt. Det är inte så att de är de enda i världen som gör det här. För när man väl har börjat titta på dem och inte titta på bollen utan titta på spelarna. Då kan man se det i hela Barcelona. Att när man tittar, de hoppar ju. Eller titta på, alltså det är så många lag. Och även i Premier League som, alltså där de släpper fötterna från marken. Men då tror man bara att det är de bästa. Då kan man bara gå till sitt eget lag och titta på vem gör så närmast rent tekniskt som de bästa gör. Ja, då kanske de har nog, de kan ha 2, 3, 4 i sitt eget lag. Men de har inte tänkt på det. Så här är det liksom tänka om och säga, jaha okej, har vi så här många i vårt lag, då kanske fler ska härma dem. Fair. Blast it! Absolutely beautifully! It's a firecracker from Leroy Fair! Vi pratar slentrianmässigt om bollträff som om det vore en enda sak, men det är det inte. Det är två saker. För om du träffar högt uppe på bollen, alldeles för högt uppe på bollen, så blir den tung. Och träffar vi för långt ner på tårna så blir den dubbelt så tung. Så att vi har två saker att jobba med där. Och bollträffen är ju två saker. Långt in under bollen, så om du tänker att det här är en fot, lägg foten lite ner. Den hårda benbiten som ligger där, det är ju fantastiskt skönt om du kan träffa på den. Och sen inte ha den långa pendeln, för den långa pendeln gör ju att foten är kvar, stöd i foten är kvar i marken jättelänge. Vi pratar om att ha en balans där och att man ska ha ett stöd där. Ja, fast det är den som gör att vi är ruskigt långsamma. För då tänker jag så här, den tekniken som jag lär ut idag, så då får man fundera på om den på något sätt harmoniserar sättet som Messi skjuter på eller Ronaldo skjuter på, så är det ju ganska lika. För det är ju där jag är. Man släpper, kommer in, släpper stöd i foten och man får en oerhört hög hastighet. Och man kan göra allting i hög fart. Och om det är så att man inte använder den tekniken, då får man fundera på vems teknik är det då. För på något sätt så handlar det om att gå in i den nya sorten av fotbollen som är idag.